Hej och välkommen till den här videon med mig, Martin Fransson, som driver Wellers i Gamla stan. Jag har kört traktor sedan 1996, inte har sett mig sedan tidigare och spelar in den här videon för att ge dig en liten ökad förståelse kring sambandet mellan din hälsa, hur bra du mår, hur du har symptom, hur väl du presterar och ditt nervsystems funktion och dess koppling till ryggradens funktion. Det här är kärnviktig kirurgisk förståelse. Så min ambition är att du under den här videon ökar din förståelse det här och i slutet får tips på vad du själv kan göra för att förbättra hur din ryggrad fungerar och nervsystem fungerar så att du har störningsfritt system som möjligt kan uttrycka att din kropp kan fungera. Så häng med mig. Här bakom så finns det en liten chart som jag brukar visa mina patienter när jag undersöker dem. Jag brukar fråga dem vad är det viktigaste ryggraden gör. Det här som ni ser är ju givetvis ryggraden. Och tänker man då att ja, det är en kotpelare, den bär upp oss, självklart gör den det. Och likaså så ger oss rörlighet. Vi har ju alla dessa kotorna. Men viktigast är hur det skyddar ryggmärgen och de nerverna som kommer ut, som går till olika områden. Och det här kan man se i vilken fysiologi neurologibok som helst, att man kan se att de här nerverna går ut till specifika områden. De som kommer ut i nacken går givetvis ut mer till armarna. Här nere vill jag ischiasnerven som går ut i benet och går till olika delar utav benet och olika muskler. Också olika hudområden, så beroende på var om man har ont i arm, beroende på var det är ont i armen, vilken känsla som påverkar muskelstyrka som påverkar, så kan man också utröna vilken nivå i nacken eller i ländryggen som är påverkad, likaså i bröstryggen. Men det handlar inte bara om att de här nerverna har med vår känsel att göra, eller vår muskelstyrka, våra reflexer gör, det här är för vår motorik, utan de här nerverna bär ju också på information som kommer från våra organsystem och går till olika organsystem. Och det är där det blir intressant då att störningar inte nödvändigtvis bara speglar sig i om du har ont och hur det känns i armar eller ben eller strålar ut din bröstkorg, utan också helt andra saker. Potentiellt är inte något absolut att det måste vara så, men vi finner ofta ett samband, till exempel med besvär nere i ländryggen, över ländryggen kopplat till överdelen av tunntarmen. Medan kommer vi längre ner i ländryggen så ser vi ofta att det är mer kopplade påverkningar kring tjocktarmen. Eller om vi är här uppe i nacken, andra tredje nackkotan som är mer kopplad till frenulumsnerven som går till hjärtarmar. Störningar på andningen är inte ovanligt när vi finner här och man märker många gånger att när man förbättrar funktionen här så märker människor att de andas lättare. Precis som i bröstkorgen, när det rör sig inte så flexibelt i bröstkorgen så är det väldigt stor effekt på andningen men också på andra organ. Och då finns det olika kart som man gjort genom kiropraktiken. Det är inte så att det är något absolut. Det är inte så någon så här är det. Men det här är en som vi använder som just tittar på relationen mellan ryggraden och potentiella påverkningar som det kan ha på olika system. Och den här kan du ladda ner här nedanför eller se en länk till där du kan ladda ner den här och titta på själv. Så om det passar dig kan uppsöka en kiropraktor som kan titta på huruvida du har störningar i ryggraden som potentiellt har påverkan inte bara på ryggradens funktion utan andra aspekter utav hur din kropp fungerar. Mycket forskning visar också att kiropraktorer har gjort hur ryggradens funktion är väldigt nära kopplad till hjärnans funktion. Och det är inte så konstigt om man förstår när funktionell neurologi eftersom den viktigaste stimulin som är konstant, som hela tiden stimulerar hjärnan, det är kroppens relation till gravitationsfältet. Och det är ju ryggraden och information som den bär upp i ryggmärgen som är kopplad
till det här som driver och stimulerar en del på hjärnans kast, lillhjärnan främst och andra centrumhjärnan som är så att säga drivande till att vi håller oss upprätta, håller vår hållning och hur vår hjärna i övrigt fungerar. Så det är en så nära koppling mellan att ha en upprätt, god hållning, flexibilitet i ryggraden, så som en näringsstimuli till att hjärnan helhet fungerar bättre och styrsätt och vitaliseras på många olika nivåer. Så därmed en enkel liten övning som man kan göra som finns i många olika sammanhang. Man kallar den uppvärmningsövningen i qigongarna. Det är att kura ihop sig, dra ihop svansen mellan benen, så gör det som en liten, liten okurad och sen så öppna upp så att man tar ryggraden åt andra hållet. Svansen tittar du, huvudet går uppåt. Så i långsamt tempo så tar du ryggraden men också all annan vävnad så att även ryggmärgen och hinnorna som går skyddar ryggmärgen och hjärnan tas också genom det här rörelsespannet i långsamt tempo. Så att du kan få en flexibilitet och ta ryggraden, ryggmärgen och hinnorna och alla andra vävnader genom den här framåtböjning, bakåtböjning, flexion, extension i synk med din andning. Gör det här 20-30 gånger för att hjälpa din ryggrad. Och likaså kan man då lägga till lite rotationer. Så ta ryggraden genom en full rotation åt ena hållet och sen långsamt långt som känns bekvämt åt andra hållet. Man kan hålla här en kort stund, 5 sekunder, en halv minut, det är olika. Men det viktiga är att du lyssnar till din kropp och inte överskrider dina gränser utan gör det här i långsamt tempo. På rotation på ryggraden, fram, bakböjning. Och sen ska vi göra min favorit med diagonaler, det vill säga att du pressar fram ena axeln och motsatta höften. Och sen den andra höften och motsatta axeln. Och gör det 5-10 gånger i långsamt tempo. Och sen gör det likadant bakåt. Pressa bak en axel, motsatta höften. Och växla 5-10-15-20 gånger. Så du får en liten rörelsegymnastik utav ryggraden. Lite saker du kan göra för dig själv och vad du kan uppsöka en kiropraktor för att få ryggraden genom skannat för att leta efter dig inom kiropraktik kallas subluxationer. Områden som håller en stöd, energi och information som uttrycks igenkänns ibland. Det får inte stelhet, dumhet, ofta ömhet och som också kan ges uttryck på hur när kommunikationen är. Och det är det som är kärnbiten. Hur påverkar de här områdena nervsystemet, informationsflöde och kommunikation så kroppen kan samverka på bästa möjliga sätt. Det är det här vi är expert på att hitta och hjälpa kroppen att assistera den att få det här korrigerat genom enkla, specifika angrepp vi gör. Så hoppas du har lärt dig lite grann och var välkommen att lämna kommentarer här nedanför. Ladda ner den här PDF:en där du kan titta över ryggraden och se relationen mellan olika nivåer i ryggraden och olika hälsofunktioner som potentiellt kan ha en relation. Tack så mycket Martin Fransson, kiropraktor som driver Wellage i Gamla stan.